Här är min profil. Dallrar som fan. Chipstuttar. Stora lår. För 2 år sedan så slutade jag med typ alla sportar jag körde. Jag orkade inte springa mer. Sen kände jag att tyckte inte det var lika kul längre. Jag har blivit överviktig på grund av ren latigt, kan man säga. Att det är mycket snabbmat som gäller. Idag blir det en dubbel kupie. Och sen tar jag lite hot wings. Cola. Milkshake. Och sen lite glass till det här. Ja, senaste året har jag gått typ en 30 kilo alltså. Alltså nu är jag rädd för att gå fram till tjejer. Så det tycker jag är jävligt jobbigt. Och det hatar jag med mig själv nu, att jag inte vågar. Alltså jag anser mig själv som tjock och ful liksom. Vågen stannar idag på 167,8 kilo. Mm, välkommen hit, Viktor. Du såg inte jätteglad ut när vi visade de här bilderna. Nej, det var lite väldigt destruktivt beteende man hade när man var som störst. Vad tänker du när du ser de bilderna? På? Det är väldigt modigt, måste jag säga, att ställa sig bara över kroppen. Alltså, det är ju hemskt att man gick upp så mycket vikt. Så man knappt orkar röra sig. Mm. Jag har sportat mycket tidigare i mitt liv, så... väldigt jobbigt att se. Ja, ska vi ta, innan vi går ner på den här fantastiska prestationen ändå, för det är det verkligen det du har gjort. Hur började allt? För du var ju en riktig idrottskille. Det började väl lite... Jag gick upp successivt hela tiden utan att jag tänkte på det egentligen. Sen kände jag väl på fotbollsplan att jag inte orkade springa lika mycket. Då slutade jag med det här med. Eftersom jag tyckte inte det var lika roligt. Mm. Sen... åt jag mycket skräpmat. Jag jobbade i skift och så det var till McDonald's efter varje kvällspass och spårade ur helt enkelt. Du, när du stod där och vågen då landade på, var det 167,8? Ja. Visste du om att du vägde så mycket då? Jag visste väl ungefär att det var runt 163-164. Mm. Ungefär. Men jag visste att det var på tok för mycket för mig själv. Ja, för hur gammal är du? Jag fyller 27 i september. Och vad kunde du inte göra som andra, de flesta i alla fall 26-27-åringar, kunde göra? Idrott överhuvudtaget. Ja. Det var det jag brann för när jag var yngre. Så väldigt tråkigt att se mina kompisar springa när inte jag orkade göra det. Handla i vanliga butiker. Jag fick ju alltid gå till Dressman XL och handla. Nu kan vi gå i butiker för att kolla mera hur modet ser ut. Då tar ju bara någon storlek och som känns helt okej. Att ha sån övervikt, det kan ju få rent medicinska problem. Man kan få medicinska problem i väldigt unga år. Kände du också att din kropp mådde illa av det här? Just medicinskt så tänkte jag inte på det. Men jag kände ju bara att det var jobbigt att gå upp för trappan och gå upp för ta sig upp för sängen och knyta skorna. Och så. Såna vardagsproblem. Sätta sig i bilen, alltså, man fick ju knappt plats i bilen ibland. Så det var hemskt. Hur var självförtroendet under den här tiden? Jättedåligt. Jag träffade inga tjejer på över 3 år. Jag kände väl att jag var så tjock och ful så jag vågade inte gå fram till dem. Mm. Hur är det idag? Det är bättre på den fronten nu. Nu känner jag mig mer snygg och tar för mig lite. Du dejtar? Ja, jag dejtar. Ja. Ja, men vad härligt att höra. Nu ska vi prata lite om själva resan du gjorde här nu. Du kom in i Biggest Loser och du verkade ju så oerhört envis och motiverad. Ja, jag gav aldrig upp. Det var det som var min starka sida. Hur jobbigt var det här? Jag tyckte det var mest jobbigt i början. Alltså när man skulle ställa om kosten och slänga in i hårda träningspass direkt. Visst, jag hade ju idrottat tidigare i mitt liv, men det var fan tufft var det. Var det verkligen. Vad var det som var tuffast då? För det är ju rätt rejäl träning. Och vad jag förstår så pushar du själv lite extra också än vad du behövde. Det var väl mest med kosten. Alltså man gick ju hungrig och var lite lätt småirriterad varje dag inne på slottet. Sen ska man ju anpassa sig efter de personerna man är med också. Mm. Men det funkar rätt bra till slut. Alltså vi hjälpte varandra ganska mycket i gänget där. Var det så hela tiden? Eller kändes det att det fanns motsättningar? Menar du med... Ja, jag tänker i gruppen det så blir man ihop liksom, en hel grupp människor där man egentligen bara är där bara för att alla väger för mycket egentligen. Ja. Det behöver ju inte betyda att man är samma typ av människa. Nej, verkligen. Det var ju olika typer av människor där, men jag tyckte vi ändå funkar bra som en grupp och vi hjälpte att stötta varandra. Sen får man inte glömma att det är en tävling. För jag är ju en tävlingsmänniska så det hatar att förlora. Ja, det gjorde du inte heller.
Nej, det är tydligt. Hur har det gått efteråt då? Jo, det har gått bra. Jag har gått upp lite, men nu håller jag en balans på ungefär 105 kilo. Jag har legat sedan 5 månader tillbaka. Men jag är nöjd med det just nu i alla fall. Mat då? Din relation till mat, hur är den idag? Om man jämför innan Biggest Loser så är det betydligt bättre. Nu lagar jag min mat oftare än vad jag gjorde tidigare. Då var det bara snabbmat som gällde. Så man måste få lite rutiner på matlagning också. Ja, det krävs ju lite mer också. Att gå till Donken är ju ganska enkelt. Bara göra det. Ja, det är, du sa själv att det är riktigt varje dag. Det är inte svårt. Är det roligt att laga mat? Inte själv, men om man är med någon så tycker jag det är roligare. Men hur tänker du när du lagar din mat nu? Alltså jag tänker inte så mycket. Bara att jag känner mer att så länge jag rör på mig och är igång så ska inte det vara något större problem. Men jag tänker givetvis på att jag inte kan äta flötmat varje dag i veckan. Så det funkar ju inte. Och vad kör du för typ av träning? Långa promenader blandat med högintensiva tabatapass. Och sen började jag spela fotboll med sen. Du har börjat spela fotboll, jag började spela fotboll igen. Wow! Det var ju mitt mål med Biggest Loser-resan. Det känns jätteroligt. Häftigt. Du, vad skulle du vilja ge för tips till då de som kanske inte är med Biggest Loser men ändå känner att jag väger för mycket? Alltså börja gå ut och gå små promenader varje dag, sen öka successivt och ta mindre portioner på mat. Drick bara vatten istället för läsk eller något sånt. Alltså det är små saker som måste justeras, men det måste ställas in i huvudet också att du måste vilja ändra dig. Annars kommer det aldrig fungera. Jag tänkte vi ska snart se en liten bild här igen på när du vann, men du gick ner, vad var det, 78 kilo? 78,1 för 78, jag väger 73, så du har gått ner det här. Ja. Hela mig, alltså en hel person till. Du har varit i mig kan man säga. Plus, ja, men exakt, liksom vi båda ihop, det är liksom det var vad du vägde. Ja. Hur känner du när jag säger så? Ja, det är helt galet egentligen. Ja. Det känns overkligt att man har gått ner så mycket på så kort tid också. Ja. Vi ska kolla på de här bilderna nu, hur det såg ut när du vann. Ja, vad tänkte du här? Jag känner mig som en riktig vinnare, en riktig legend faktiskt när jag stod där. Väldigt roligt. Ja, det är så häftigt att du vann, vilken resa du gjorde. Och det är så skönt att höra att du mår så mycket bättre nu, att du vågar träffa människor. Det är helt fantastiskt. Ja, det har varit en avsevärd skillnad där på hur det var innan. Och det är jättekul. Ja. Du, tack så mycket också för att du ville komma hit idag och berätta mer om den här resan. Tack själv. Håll tummarna för dig i fortsättningen här också. Tack själv.